der Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Pokémon Go. Hörrni, idag så ska vi försöka få Hoopas, nu ska vi se, ska jag ändra kameran lite. Vi ska få Hoopas. Det finns ju en där Hoopa kan byta skepnad. Och tittar vi på Hoopa. Hoopa. Den här. Det finns ett uppdrag som heter Misunderstood Mischief. Den här. Och grejen är, har man gjort alla 16 på den här så får man en Hoopa. Det vill säga man har då två stycken. Tror jag i alla fall. Men jag missade att fånga en Furfrow. Och vi gjorde ett avsnitt av Furfrown längre bak i tiden. Men då hade vi inte kommit så här långt. Så att jag vet i fasen hur vi ska fånga en Furfrow just nu. Men Earnheart with your buddy, take snapshot for buddy och en, fånga en Furfrow. Då kommer man ju vidare. Men jag är fast här. Men det finns ett sätt. Så här. Så här. Om man gör klart det här uppdraget, alla 16 uppdrag, så får man automatiskt ett nytt uppdrag. Och det uppdraget gör att man får massor med candies, man får en tröja, bla bla bla. Och man kan då låsa upp förvandlingen av Hoopan till en annan. Men. Det är nog tillfälligt en spotlight hour för Beldum just nu också. När vi spelar in det här. Så vi kommer eventuellt fånga några sådana under tiden. Men tittar vi i shoppen så har vi en Mischief Unbound Ticket för 55 kronor. Då låser den upp det här uppdraget som är det vi behöver ha för att ens kunna låsa upp liksom den som är här. Och det är det vi ska göra idag. Så att jag ska köpa den här. Sen ska vi dra ut, göra, jag tror det är 3 sidor på det här uppdraget. Sen ska vi göra de uppdragen. Och förhoppningsvis då kunna låsa upp den här. Hörrni, gillar ni Pokémon Go? Vill ni mer Pokémon Go på kanalen? Det kanske ekar lite grann här inne. Men det är skitsamma. Gillar ni Pokémon? Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att trycka en tumme upp. Och glöm inte ringklockan. För nu drar vi ut. Uppdraget är nu köpt hörni. Och vi har vår gubbe här. Hey there, the Jinx. Quite an eventful few months we have had. Jag har inte spelat så jättemycket, så att jag har ju inte den. How are things with Hoopa? Jag har fångat Hoopan, det fick vi ju. Jag kommer inte ihåg när det var vi fick den, men vi har fått den i alla fall. You two seems to get along great from what I can tell. I suspect it's trust in you you must have dependent after you're protected from Team Go Rocket. Yes. While you have Hoopa, have you been... det här är så mycket att läsa, massor med sidor. Men i alla fall. Vi har uppdrag. Vi ska ta en snapshot av Hoopa, fånga 20 Pokémon och spinna 3 Pokémon gym. Och en... Står det Pokéstopp? Or gyms. Okej, då har vi 3 bottar där. Men vi ska fånga 20 Pokémon. Men vi skulle faktiskt kunna ta kortet på Hoopan. Hoopa, där. Boink, så. Kan vi kasta ut den nu? Boink. Ska vi se. Där. Ska vi ta Hoopan. Bam. Oh, vi fick en sån. Boom. Titta här. En med solglasögon. Hoppas vi att vi kan få en shiny. Är den shiny? Nej, det är ingen shiny. Vi har ju redan en som shiny dock. Dock. Boink. Så 20 Pokémon ska vi fånga. Vi ska fånga 3 gym. Eller 3 Pokéstopp. Eller gym står det ju. Så att det har vi på vägen bort här. Catch one Pokémon. Åh, en dag av tricken. Okej. Och då är frågan. Har vi några shiny för de här? Nej. Men vi behöver fånga dem. Smack. Skit ändå. Donk. Så. Så att jag ska springa och fånga dem. Så får vi se hur långt det kommer. Det är jäkligt kallt idag. Sjukt kallt. Det är minusgrader.
Men där har vi den i alla fall. Beldum was caught. Apprise. Skit. Okej, jag drar vidare så ska vi klara upp den här. Förhoppningsvis, förhoppningsvis så har vi nu den sista av de här vi ska fånga. Vi ska fånga 20 stycken var det ju. Vi har fångat 19. Och det är nästan bara Beldum. En Oshawott hittade jag också på vägen hit. Catch 20 Pokémon. Oh yes, thank you. Och sen tar vi Pokestoppet här. Bonk. Bullbanan. Så, boom. Och då, nej. Jag tryckte fel. Jag tror jag hittade en grej. Man kan trycka på gubbarna. Men vi får Stardust, vi får ett ägg, vi får 3000 XP. Så vi får Pineapberry. Pineapberry? Golden Raspberry. Vi får en Puffin och en Incense. Claim Reward. Boom. Så då är vi, då är vi inne på steg 2. På den här. Så då kommer han prata lite grann. Bla bla bla. Men om man missar det. Om man missar det så tror man kan trycka på huvudet där uppe. Så kommer man in där igen. Jag har inte ens vetat om. Shit. Men 7 curveball, 20 berries och 10 field research. Tjena. 1, 2. Den kan vi kasta. Så. Den kan vi också kasta. Vi hittar inga turtwigs nu. Så det är bara att börja leta på och köra detta. Men det ska vi nog kunna ordna upp nu i alla fall. Hörrni, det blev vinter. Bara så där. Det här dagen efter. Det började snöa som bara den. Det är så mycket snö, kolla. Överallt. Isen har inte lagt sig än i alla fall. Men det dök upp en Jolteon som vi ska ta nu. Och jäklar, det är fortfarande så här isigt, äckligt kallt ute. Men det ska nog gå. Jag vill ju ha den här Jolteonen. Och varför det? Jo, det tar med tusan att ofta vi får en Jolteon. Vi har ett steg kvar på steg 2. Nej, men det var tusan med. Boom, excellent. Vi har ett steg kvar. Vi ska låsa, vi ska göra... Det var med tusan vad du var knepig. Vi ska ju låsa upp 10 stycken field research. Jag har gjort 8 stycken. Vi har 2 stycken kvar. Och... Men lägg ägg din padda. Dunk, excellent. Och de har vi klara, så att vi ska bara klicka i dem. Sen ska vi claima, sen ska vi gå in på steg 3. För alla vet ju vad avsnittet går ut på. Vi ska få förändringen på hopan, 3 dagars streaken. Uprise. Skitdålig. Så, där. Om vi går in här då. Vad är det för någonting? Seasonal Stardust. Kolla där. Så att vi claimar den. Så. Och. Vilken är det? Det är ju. Det är 1 december idag. Och. Då har vi den nya. Och det är ju Dinon tror jag. Om den har hunnit slå igenom. Claim. Alltså jag tror att Dinon är den som är. I december nu. Nej, jag ska claima den. Nej, det är fortfarande Vullaby. När kommer Dinon då? Ingen aning. Åh, min näsa börjar rinna, men det är så kallt. Så. Gotcha. Vi fick 6000 på den. Eller tillräckligt i alla fall. Men vi behöver ha en till. Så. Complete 10 field research. För att vi håller ju på med den här. Så du kan claima den via Star Piece. Star någonting. Det är en Star Piece. Jag vet inte fasen alltså. Jag vet inte. Så. Claim. Så där fick vi en Incense. Vi fick en sån. Vad heter de? Äggkläckare som kläcker mycket snabbare. Nu ska vi snacka lite. Nu ska vi se vad vi ska göra i det här steget. För jag tror att. Då ska vi se. Vi ska vinna 3 raids. Vi ska få 7 hjärtan med vår buddy. Och vi ska fånga 20 olika Pokémon. Vad har vi här? Jo. Men. Anledningen till att jag inte tog.
Jag vet inte om jag spelade in det. Men anledningen till att jag inte gav min buddy en... vad heter det? En poffin sist. Var för att... aha, du vill att jag ska ta den först. Så, då har vi en. Sen så ska han få poffinen. Då får vi dubbelt upp av allting. Tjup, ät den. Där har vi 7 stycken. Så den är superenkel. Var är du någonstans nu då? Ska du... Snälla du. Du ska få... Sådär. Så... Ja. Där är bra. Då har vi allting. Okej, då ska vi se. Vi ska claima den. Vi ska fånga 20 olika Pokémon också. Och sen ska vi vinna 3 raids. Sen är vi klara. Hörrni, det dök upp en Charmander. Och det... Den ska vi givetvis fånga, men som ni ser så är det fortfarande vinter ute. Det är kallt och jäkligt och det är, men det är inte hagel och drivis än i alla fall. Snön, om vi tittar, sjön ligger fortfarande uppe. Det var is på sjön igår, men idag är det frinemang. Hörrni, bam, vi ska fånga den. Jag tror att det är den första Pokémon jag fångar idag också, så att det kommer få 2-dagarsstreaken på den. Eller 3-dagarsstreaken till och med, kanske. 4-dagarsstreaken till och med. Igår så körde jag lite raids. Och jag skulle ju ha 3 stycken raids. Och jag fick en Reshiram. Men den var så där tyckte jag. Den är 3 stjärnor var den dock. Men sen fick jag en Raichu. Sen dök upp en Venusaur precis utanför hemma. Och sen tog jag en Typhlosion också. Det var de 3 plus Venusaur som vi skulle ha. För att kunna claima de här 3. Så vi har lite sån. Vi har 3 stycken raid passes. Och vi har 4000 XP. Och vi får lite mer grejer. Jag tycker det är så jäkla kul. Nu får vi grejer. Helt gratis. Jag köpte ju faktiskt biljetten. Så det innebär ju faktiskt att vi nu har fått 50 stycken candy till hopan. Hopa, nu har vi där. Och då har det dykt upp en change form. Vi har 67 candies. Det vill säga vi kan nu inte evolva den, men vi kan change form precis som vi gjorde på Furfrown. Så kan vi change form på den också. Det kostar 50 candy och det var precis det vi fick när vi då ändrade den. Och frågan är: are you sure you want to change Hoopa from its Hoopa confined to its Hoopa unbound? Of course. Yes. Så. Kolla här nu hörni. Där har vi den. Oh my lord. Apparized. Kolla vi hur bra den var. Helt okej. Okay. 5 september fångar vi den också. Confusion Shadow Ball. 1700. Det är skitbra. Nu kan vi ändra tillbaka den. Nu kostar det bara 10 candies för den där. Men som vi alltid gör när vi får något nytt. Det är att vi går in i style. Vi ska byta tröja. För nu har vi ju den på oss. Och den fick vi ju somras. Jo, det fick vi. Och då har vi den där. Så då byter vi till den. Choose. Hoppa t-shirt. We're done. Jäklar vad snygg jag blev. Hörrni, gillar ni Pokémon Go och vill se mer Pokémon Go? Glöm inte så fallet att prenumerera. Glöm inte att trycka en tumme upp. Och glöm inte ringklockan. Så ses vi i nästa avsnitt nu. Ha det bra. Hej då!